Jag heter Lisa Telbe, jag är 19 år och jag är bloggerska. I mitt avsnitt tänker jag prata lite om att du är inte din prestation och prestationsångest. Jag har ända sedan jag var liten haft extrem prestationsångest. Jag har alltid känt att jag ska vara bäst på allt. Och att det är som att svika mig själv och de runt omkring mig ifall jag misslyckas med någonting. Det har varit ända sedan jag var liten och kände att jag måste klara den här uppgiften snabbast. Jag måste skriva den här grejen snabbast. Jag måste springa snabbast i idrotten. Jag måste vara populärast i klassen. Alla måste tycka om mig. Och så vidare och så vidare. Så det har inte varit någon, att det bara har varit en grej som jag känner att jag måste vara bra på. Utan det är väl mer att man strävar efter sjuk perfektion. Och det här har följt mig hela lågstadiet, mellanstadiet, högstadiet. Och gick väl bra ända tills jag började gymnasiet. Då växte min blogg och min Instagram väldigt mycket. Och helt plötsligt hade jag annat fokus. Jobb och plugg och vänner och du skulle göra det här, du skulle göra det där och du skulle vara bra på allt. Jag kunde inte riktigt släppa det här med att, även om jag har mycket annat att göra, att jag inte behövde vara bäst. Jag kommer ihåg att jag kände att min syster var bra i skolan, så då måste jag vara bra i skolan. Men alla de här, att det bara kändes som jag hade så mycket förväntningar på mig. Och jag tror att det är många tjejer som känner så idag. Det finns statistik på att tjejer presterar bättre än killar i skolan just nu. Men tjejer mår mycket sämre psykiskt. Någonstans så strävade jag alltid efter att vara perfekt. Jag kommer ihåg att när jag var mindre så spelade jag piano. Så jag kommer ihåg att jag grät många gånger bara för att jag kunde inte min läxa helt felfritt. Jag tror att sociala medier har en extremt stor inverkan på oss, kanske mer än vad vi egentligen vill tycka och tro. Och det är väl det här med att alla, inklusive jag, ger bilden av att livet är så perfekt, livet är en dans på rosor, att vi åker hit, vi gör det, och samtidigt så går vi ekonomi i skolan, vi pluggar och vi får stipendium för att vi klarar det. Och det är inte svårt, utan det ska bara vara lätt och det är klart att vi fixar det. Men det jag skulle vilja prata om är att det är så många som tror att de är sin prestation. Det blir ju inte ditt matteprov, det blir ju inte att du fick alla rätt på matteprovet. Det är ju ingenting som gör dig fullkomlig i din personlighet. Och det är väl det jag vill trycka lite extra på, att just det här att vi måste kolla bakom våra prestationer och bakom utsidan på allting, för allting är inte som det ser ut. Och vi kommer aldrig bli lyckliga ifall vi bara söker efter att göra stora saker och prestera bäst och vara bäst. Det gör ingen lycklig i längden, utan det är bara någonting som håller för stunden. Och det charmiga ligger ju i det som inte är perfekt. Det som är lite halvdåligt eller det som kanske inte blir superbra. Det är ju där det fina och det roliga ligger. Så det jag vill att ni tar med er nu när det börjar bli jul är att ni verkligen går hem, tar det lugnt, vågar slappna av, våga njuta av att ha ett lov. Det är väl det bästa man kan göra, att när man väl får lite tid, att faktiskt bara vara. Du behöver inte vara bäst på provet efter jul. Det räcker med att du är lagom bäst, att du känner att du är utvilad och lagom bra istället för sönderstressad och bäst. Så jag hoppas att ni alla tar vara på julen och att ni tar det lugnt. Jag tror att första gången jag blev osäker på mitt utseende var jag bara 10 år.